här är en podcast med mig Jonas Löv. Och så mig, Omar Kaj. Dagens gäst Kimmo Kirvesmäki har hunnit med otroligt mycket under sina hittills 20 år i branschen. Både varit rockstjärna till att driva managementbolag och nu arrangera rockfestivalen Metallsvenskan. Lyssna på hans story här i Rock Dudes 12. Rock Dudes! Ja, välkommen till Rock Dudes 12. Dagens gäst är Kimmo Kirvesmäki som idag bland annat driver rockfestivalen Metallsvenskan. Som roligt nog drar igång samma dag som detta avsnitt släpps, den 29 maj. Kimmo startade sin musikaliska karriär genom att spela i punkbandet Voice of a Generation. Han blev även tidigt headhuntad av skatepunk-skivbolaget Burning Heart Records och då framförallt att jobba på förlagssidan. Efter bandet och skivbolaget lades ner för drygt 10 år sedan så startade han ett eget produktions- och managementbolag och jobbade helt och hållet bakom kulisserna. Han fortsatte att jobba med många av banden som hade funnits med på Burning Heart-tiden. För cirka 5 år sedan så startade han tillsammans med 2 andra rockfestivalen Metallsvenskan. En festival som ville kombinera 2 nördiga saker som fotboll och hårdrock. Det kunde inte bli annat än succé. Men först ska vi prata lite om Rock Dudes 12s sponsor som är festivalen Sabaton Open Air / Rockstad Falun. Sabaton Open Air är en festival som startades och fortfarande drivs av bandet Sabaton. Bandet vill samla alla de banden som de både gillar att lyssna på och band som de vill lyfta fram i rampljuset. Band som spelar i årets festival är förutom Sabaton själva bland andra Rauptid, Creator, Candlemass, Civil War och Summontide. Mer info finner du på rockstafalun.se. Rock Dudes huvudsponsor är J-Leaf IT och Media. J-Leaf IT och Media är ett bolag som har IT-konsulter med stor kompetens inom Microsoft infrastruktur och meddelandesystem. J-Leaf driver även Sveriges personligaste rockmagasin, rockbladet.se. I slutet av programmet kommer vi presentera den ständigt återkommande musiktopplistan där vi tillsammans med vår gäst presenterar 15 låtar. Listan publiceras både på vår Spotify-profil och hemsida rockdudes.se. Nej, nu är det dags. Nu går vi över till intervjun med Kimmo Kirvesmäki. Hej och välkommen till Rock Dudes 12. Idag har vi mannen som ligger bakom Metallsvenskan i Örebro, som för övrigt idag har sin första dag. Det är Kimmo Kirvesmäki. Välkommen. Mm. Tack snälla. Välkommen Kimmo. Tack. Äntligen är det här. Ja, bra på tiden. Verkligen. Det tog bara 11 avsnitt, men vi har försökt få hitta i tidigare. Men, Olof var innan mig, det gör mig ont i hela min själ. Ja. Vadå då? Berätta. Jag borde vara steget före Olof, känns det som. Lång och trogen tjänst har han med. Ja, fast du ligger ändå lite före med tanke på att du har faktiskt gjort någon liknande podd innan, har du inte? Nej. Eller du har lyssnat på poddar, så var det. Ja, eller så är jag jävligt dålig på poddar, kan det också vara. Ja. Ja. I Olof finns det ju knappt vad det har för något, men nu vet han... Han är väldigt analog, är han inte? Jo, ja, han visste väl knappt vad mikrofonteknik kanske, jag vet inte. Han bor ju på en bondgård någonstans i Vischa, så att... Ja, men det är ju det han kan. Ja, men han är bra på vissa saker, Olof. Mm. Nej, men så att idag ska bli lite intressant... Ämne. Ja, både Metallsvenskan, sen har du ett förflutet i det här kultskivbolaget Burning Heart. Mm. Men vi börjar väl någonstans, hur började ditt musikaliska intresse? Ja, jag kommer inte direkt från någon familj som var helt vansinnigt peppade på musik, utan det kom väl när man kanske var en 6, 7, 8, 9 år och liksom upptäckte hårdrocken. Det var ju det coolaste som fanns när jag var liten. Så alla de här banden, Kiss, Iron Maiden, AC/DC, allt det där växte man ju upp med. Sen tappade jag faktiskt musikintresset kanske mellan jag var 13-14 år fram till jag var 20. Då jag liksom trodde att jag skulle bli fotbollsproffs. Men sen kom verkligheten kapp med när jag upptäckte musiken igen, fast den gången med punken. Så att jag har väl haft 2 liksom, upptäckter av musik. Först hårdrocken och allt det coola, och sen liksom punken som liksom kanske låg mig lite närmare sen, senare i livet. Mm. När var det här i tiden ungefär? Ja, då avslöjar vi hur gammal jag är också. Det måste ju ha varit början på 80-talet som jag upptäckte hårdrocken. Hela den vevan. Och sen när jag kom tillbaka lite äldre så var det väl början på 90-talet man började lyssna på punken igen. Mm. Vilka band var det då som var hjältarna?
Ja, det fanns som svenska, liksom Asta Kaskar, de där som har hållit på många, många år tidigare, men som jag inte upptäckte då. Och sen kom jag ju med hela den här skatepunkvågen med alla svenska band som Northern Idol och Millencolin och amerikanska banden Pennywise, Rancid. Rancid var ju kanske skatepunk, men så kom ju samma veva där ändå. Så att, det är väl så jag har ramlat in på det här med musik. Har du någon utbildning inom musik eller vad gjorde du under gymnasietiden? Nej, jag är fruktansvärt dålig på musik på alla sätt och vis. Både i teorin och i praktiken. Men ändå har jag hållit på med det väldigt, väldigt mycket. Så att, nej, jag har ingen utbildning, ingen formell utbildning. Men hur halkar du in? Jag spelade trummor när jag var liten grabb då, när jag höll på med hårdrocken som jag släppte. Jag sålde mitt trumset då i samma veva som jag tyckte att musik var töntigt när jag var 12-13 år. Men började spela gitarr istället när liksom andra vågen. Och då startade vi rätt så omgående ett band som heter Voice of Generation. Jag och några grabbar. Och då började jag spela gitarr och liksom man kom in. Jag var väl rätt så drivande i bandet rätt så omgående. Jag gillade den grejen och hand om det som de andra tyckte var tråkigt, administrativa, ha kontakt med skivbolag, kolla koll på merchen och boka gig och hela den där biten. Så att det gjorde jag i Voice Generation rätt tidigt och sen upptäckte Babs mig i samma veva, Peter Ahlqvist som drev Burning Heart Records. Så jag har varit värvad, eller headhuntad, vad man vill kalla det för, till Burning Heart i slutet på 90-talet. Ja. Släppte ni någonsin någon skiva då med bandet? Ja, för fan, vi låg på Burning Heart Records. Alltså ni gjorde det, okej. Okay. Ja. Då fanns ett underbolag som heter Psychic Records. Så att våra första skivor släpptes där. Det var vi och Bombs & Rocks låg där och Within Reach och några band till. Och sen flyttades vi upp till Burning Heart. Eller Psychic lades ner som en etikett, så att allting låg på Burning Heart. Så att vi släppte med 4 eller 5. 4 eller 5? Ja. Men då turnerade ni ändå lite grann. Ja, vi turnerade som svin. Mellan 96 och 2004-5 lade vi ner bandet. Så att vi är ju, vi gjorde väl en 500-600 gig någonstans, turnerade i Europa. Jäklar, ja. Vad var det som störst då? Tyskland eller? Ja, men det var väl Denmark. Tyskland och Österrike, Schweiz, där de flesta banden slår, håller på att säga. Vi hade väl en peak någonstans början på 2000. Vi turnerade väldigt mycket med Dropkick Murphys, The Business, och vi gjorde egna headline-turnéer som gick rätt så hyfsat bra. Så det var en liten platå och sen sista åren så kändes det som att folk inte tyckte vi var lika bra längre. Det kom lite mindre folk på giggen och sådär. Så att, det var i samband med när vågen gick neråt lite. Ja, men lite, ja precis. Och sen spelade jag ett band som heter The Accidents också, som också låg på Burning Heart Records. Men var inte lika aktiva så med turnerandet. Men vi släppte några skivor. Det känns som att alla gör reunion. Det kanske är dags nu då? Och på ett tag? Vi har gjort några halv reunions med Voice. Alltså inte så att vi ska starta bandet igen. Men vi spelade på West Coast Riot 2013 tror jag att det var. Nej, 2012. Och sen spelade vi på Millencolins 20-årsjubileum 2013. Så vi har gjort 2 återföreningsgig. Och då spelade vi med originalsättningen förutom Nicke från Hives som var med tidigt men som inte kunde vara med något av de där giggen. Men då gjorde vi, så det bandet hade inte stått på scen i den formationen sedan 1999, så att det var väl 13-14 år. Hur kändes det då? Det var bitkorsigt eller? Nej, det var bara, jag har aldrig varit så nervös för ett gig i hela mitt liv. Men det var så fantastiskt jävla roligt också att spela igen. Du vet, helt utan några som helst idéer om att man ska göra någonting annat än liksom fortsätta spela in skivor eller turnéer. Utan det var bara, liksom bara där och då som man kunde ge hjärnet. Så man bara ställde in gitarren i skåpet? Ja, precis. Jag sålde mina gitarrer till och med. Så att jag fick låna gitarrer av Ekan i Milla för att jag skulle kunna spela på någonting. Så det var den nivån. Det var liksom verkligen back to basic. Det var skitroligt. Adrenalinkicken var lite annorlunda, ja, den gången. Ja, faktiskt. Ja, det var främt var det. Mm. Får man inte blodad tand då, liksom, om man vill ställa upp, kanske spela i Tyskland då? Ja, sån här reunion-grej. Ja, men ja, kanske. Fast samtidigt så vet man hur jävla drygt att turnera och sitta i en bussjävel i massa timmar och hålla på här. Och nej, men enstaka festivalspel. Ja, det skulle jag kunna tänka mig göra. Om det är någon som liksom tycker att det är värt. Så om någon hör det här och vill boka Kim och Span på reunionfestival någonstans där utanför Sverige, hör av er. Det är väldigt, väldigt dyrt att boka oss också. Så att snåla arrangörer. Jag ger bort mina procent så att det går runt. Nej, men det var ju fascinerande. Jag hade ingen aning om att det var musiker också i grund och botten. Alltså jag var ju väldigt, som sagt, jag tyckte om att vara med i band. Jag älskar att stå på scen och liksom dansa och spela för folk. Men jag var aldrig intresserad av att bli bra på gitarr. Så att jag är nog den sämsta, alltså rent tekniskt, en av de sämsta gitarristerna som ändå fått turnera så pass mycket.
Men det var aldrig mitt intresse. Jag lärde mig så precis så mycket som jag klarade mig med att spela punk. Mm. Fast det gick ändå ganska bra för dig. För du hann ändå till slut på Burning Heart och släppte ett par plattor. Men själva din roll på Burning Heart, vad var din roll där? Jag hade faktiskt två roller. Jag var eventansvarig. Jag hade hand om alla de grejer som vi gjorde i skivbolaget. Som du själv vet. Liksom. Det är releasefester och det är skivsigneringar. Och ibland hjälper de nya banden med turnéer som inte liksom har hookat upp som är riktigt bra bokaren. Och hela den där biten. Och sen var min andra roll var att driva förlaget. Songs and Stories Music som ägdes av Burning Heart Records. Så där fanns det väl också två roller i det jobbet. Det är lite tråkigare administrativa, se till att registrera låtarna så att de var korrekt registrerade och jag avräknar till banden hela den här biten. Sen var det en annan del som var jävligt roligt och det var att åka och pitcha våra band liksom för att få med dem på roliga grejer liksom, i hela världen. Det var tv-spel, tv-serier, filmer, reklamfilmer, ja, allt. Har du några exempel på pitchar som fastnade? Ja, vi satt ju väldigt många med Refuse där ett tag när New Noise fick en återförening och de satt vi på liksom multifilmer. Vi har satt Millencolin och Cigar på Tony Hawk. Det var ju en jävligt fet grej när det hände. Och som faktiskt fick Millencolin att steppa upp ett steg alldeles i USA vid den tiden. Tony Hawk TV-spelet då? Ja, exakt. Tony Hawk 2, det var det som sålde mest. Jag tror att det sålde 55 miljoner ex om jag inte ljuger. Shit, alltså. Det var så groteskt stort då. Mm. Ja, det var ju väldigt hett. Ja. Just, ja, det headline men nästan en hel tv-spelsdelen på något sätt. Ja, just den delen. Spelade du spelet ju inte? Eller hade det hänt? Nej, det var många polare som höll på med det där. Det var många band som slog just med Tony Hawk 2. Det var ju bara det var liksom Pennywise och Millencolin, liksom bara sån musik i den genren. Så att det hade så otroligt mycket större genomslagskraft än vad ett av de fetaste tv-spelen idag har, tror jag. För att nu är det ju så vanligt, men då var det inte helt vanligt liksom med sån musik i spel. Så att det fick en otrolig genomslagskraft, vilket var jävligt häftigt. Hur kändes det att vara på sånt möte och pitcha lite hardcore musik från Umeå? Bara, ja, det här skateboardspelet, ja, det här bandet, vad tror du om det? Men vi hade lite flax för att i samma Hives slog liksom i början på 2000, så att vi hade, tack vare att vi hade Hives i vårt förlag, så blev vårt förlag jävligt hett. Vilket öppnade väldigt många dörrar. Och då är det ju väldigt mycket mer tacksamt att pitcha också. Att, ja, men du har ett Hives och du har ett Refuse liksom som har slagit. Vi har ett Millencolin. Så att vi hade ju tacksamma artister att jobba med. Även om de var smal genre, så var det ju de största banden i den genren ändå. Så att det var inte så svårt som det låter. Och så ansågs man vara liksom en galen svensk som kom in där liksom och mitten på 20 år bast liksom och kommer in och träffar 50-åriga gubbar i kostym och själv tatueringar och t-shirt. Så att det var väl en kulturkrock som funkade väldigt bra. Jag tror att man varit uppskattad för att man kom in och inte var där de är van med. Lite otänkbart men ändå fullt möjligt. Ja, men precis, det var exakt. Det var en jävligt cool symbios som funkar. Jag kommer ihåg på de gyllene åren när Burning Heart var som bäst och hade, förutom de här banden som nu är Refused och Raised Fist, de hade ju hiphop också med Loop to Prom och, ja, och så här väldigt brett mellan genren. Och jag satt ju själv då i mitt lilla pojkrum och såg upp till Burning Heart och tänkte, fan vilket häftigt liv, det där vill jag vara någon gång om några år. Så alltså, man ska inte säga att det var mina konkurrenter så här, vilket det var inte alls, men kändes ändå så här, typ att ja, men jag skulle nog inte vara här idag om inte jag hade listat på deras musik riktigt. Nej, men så kan det väl vara för många att tack vare att Burning Heart höll på så gav det liksom tankar och kreativa tankar till andra människor att fan kan det vi. Och så kanske då så du tänkte när du kickade igång ditt bolag att vad fan, det kan jag också göra. Nej, men det måste ha varit en häftig miljö. Alltså, dels ligger skivbolaget och förlaget inte ens i Stockholm utan Örebro och andra ställen. Ja, just. Alltså just då när ni höll på, det måste ha varit en väldigt intensiv scen med studios också, för jag kommer ihåg att... Ja, Soundlab Studios som drevs av Matte i Millen och Mersko som tyvärr gått bort idag, det låg ju bara en trappa upp och de releaserna som gjordes på Burning Heart med de svenska banden, så var det säkert 70-80% som spelades in där. Liksom. Det var Millencolin, det var Voice Generation, Bombshell Rock, Section 8, 9, alla de här banden spelade in i den studien, så att det var ett jävla roligt häng också, för det var alltid något band man kände som var där i studien också. Man var ute och käkade lunch eller man var ute och drack någon bärs på kvällarna, så att det var väldigt tajt och härlig grej av alltihopa. Och det, när det var som roligast, det kanske var 5-6 år där liksom, det verkligen gick bra innan det började gå neråt igen, men det var skitroligt. Fick du någon möjlighet att signa åt det alltså? Till... Ja, förlaget hade jag ju signat i några sådär. Ofta, det var inte per automatik, som i bolag idag så är det ofta så att förlaget hänger på
hänger på skivsigneringen, att det ligger med i ett samma avtal. Så var det aldrig på Burning Heart och Songs and Stories, utan Burning Heart tjänade sina band och förlaget sina, och sen var det ju ofta man ville jobba med banden på båda håll, men det var inget krav från bolagets sida och signa. Så att har du några specifika band som du eller artister upp hos, men som du säljer till förlaget? Som du kommer, ja, alltså det som var roligast, för att på den tiden var det man liksom ett fan också till Millencolin, att de valde att byta förlag till vårat förlag för att de tyckte vi gjorde ett bra jobb. Det var stort och mäktigt för oss då. Oj. Så det var kul. Vad kan det ha varit? Slutet på 90-talet, början på 2000 där någonstans. Så. Men då är det inte pengarna som man kanske lockar med, utan det är mer den här intima. Ja, nej, vi hade ju liksom inte möjligheter att betala feta förskott från förlaget, men på andra sidan så tjänade banden rätt snart rätt mycket mer pengar, eftersom att hos oss så hade man en väldig prioritet. Vi jobbar inte med skitmånga band, men vi jobbar väldigt hårt på dem. Så att vi satt väldigt snart synkar med de banden, synkar som betyder pengar i slutändan till banden. Men var det andra saker, andra element som gjorde er så pass bra? Ja, men jag tror att småskaligheten är bra. Och sen att vi brann för de banden vi jobbar med. Sitter man på ett major förlag, nu pratar jag bara förlaget, inte skivbolag, så kanske man har en katalog på 100 000 låtar. Nej, men nu kanske jag tar i så här spricker, men förstå ett BMG-förlag liksom, som har låtar sedan tidernas begynnelse och ska liksom ha någon koll på vad det är de jobbar med och känna något personligt för de artister. Det är klart att det blir svårare även om de är duktiga på det de gör. Så att våran vinst var nog att vi var så bara små i det vi gjorde, att vi verkligen kände för varenda artist vi signade och kunde ge dem den uppmärksamheten som de var värda. Att de inte hamnade bara i en stor fet katalog med jättemånga andra artister. Så att det var väl det som var lite unikt, tror jag. Mm. Men om vi går framåt lite i tiden efter den stora punkrockvågen där, vad hände sen i mitten på 2000? Burning Heart fick ju sen känga stryk om den illegala nedladdningen. Det var ju många bolag som inte riktigt hängde med i utvecklingen. Eller det var ju så det var. Så att Burning Heart, vi var ju 13 pers när vi var som flest där. Och fick ju bara avskeda folk och det vart negativ trend. Så att vi var väl ett par stycken kvar till sitt bittra slutet innan kontoret i Örebro lades ner helt. Och den etiketten, Burning Heart, flyttade till Epitaph och förvaltades där. Då startade ett eget bolag som heter Big Mouth Productions, där jag gjorde management för några av de banden som vi hade på Burning Heart. Millencolin, Race Fist, jag jobbade med Nine, Kid Down jobbade med en sväng och några till sådär. Så att jag hittade min nisch lite per automatik, för att de här banden saknade ett management. Tidigare hade Burning Heart jobbat väldigt tight med banden och kunde vi nästan se som ett management för banden. Man jobbade på ett helt annat sätt än man gör kanske på ett större skivbolag. Och då kände de här banden ett behov av liksom att ha ett riktigt management som de kanske inte hade haft tidigare. Så att det var liksom lite per automatik och lite bananskal så hittade jag min nisch och kunde rätt så omgående starta min egna business. Mm. Har du någon erfarenhet av management sen tidigare? Nej, alltså i och med att jag jobbade med förlaget så många år så hade jag ju lärt mig väldigt mycket om alltså den juridiska delen av management, vilket är väldigt, väldigt viktigt för att man ska kunna ge korrekta råd och se till så att banden man jobbar med har bra avtal. Resten handlar ju mycket om nätverk och hela den där biten, det har man ju skaffats under många, många år. Men jag kan inte säga att jag var en fullfjädrad manager, absolut inte. Det kom ju lite med tiden också, att man varit ju bättre och bättre på det man gjorde. Sen är ju så här management och den biten, men just de band du företräder jobbar då, de är ju väldigt aktiva, så alltså, du giggar hela tiden. Så bara det mestadels av arbete handlar med kanske koordinering och se till så att det flyter på. Och de flesta artisterna, när jag började jobba med dem, satt ju i avtal, så att det var inte så mycket liksom ut och shoppa nya skivkontrakt eller förlagskontrakt eller skaffa nya bokar, utan många av de här banden var ju redan på en nivå så att de hade ju liksom allt det här klart. Så att det var som du säger, det var ju väldigt mycket koordination, logistik och se till så att turnéerna för ett på bra och avräkningarna kom in och se till hela den där biten mer praktiskt liksom. Och så, jag kommer ihåg att Millencolin ett tag, eller fortfarande är det, väldigt, väldigt stor i staden. Det är en av de få banden som fortfarande kan spela för fulla hus där borta. Ja, absolut. De går ju väldigt, väldigt bra där. Jag tror, om jag inte missminner mig fel, att det är ABBA och Millencolin är de enda svenska banden som har sått guld i Australien. Hur kommer det sig att det är så band? Hela den här skatepunk-grejen var ju en våg som liksom kom så jävla hårt i början på 90-talet.
Och samma i Australien. Och Millen kom rätt i tiden och var mycket i Australien i ett väldigt tidigt skede när andra band kanske inte hade börjat spela där. De amerikanska banden kanske hade skippat Australien långt bort och sådär. Så att de var där och hade en bra bokare och kom dit väldigt en bra tid när den här genren var verkligen på uppgång. Och de var liksom ett av de första banden som klev på karusellen. Och då har man ju lite för alla andra band. Man måste jobba in de länderna helt enkelt från första början och sen handla lite med timing och tur och så. Absolut. Och det var ju hela modellen med Burning Heart var ju att skivan skulle ut i hela världen. Vilket idag med liksom det digitala låter som världens enklaste grej. Men på den tiden handlade det om att liksom hooka upp med distributörer som faktiskt fysiskt distribuerar skivorna. Och det gjorde Babs jävligt, jävligt bra. Det var liksom hans vision också att se till så att han hade bra distributörer i alla länder så att banden kunde ut och jobba hela världen som liksom arbetsfält. Och det lönar sig ju för många av banden att de liksom hade den möjligheten att skivorna fanns ute när de kom och turnerade. Så du reste runt en hel del också i samband med managementhatten då? Ja, och sen var jag ju turnéledare till Millen i många, många år. Du var det också? Ja. Okej. Okay. Så ungefär hur mycket var man på vägarna när du var som mest aktiv? Jag var ju jävligt mycket, för jag var inte... Klart hemma och du? Nej, och sen var jag ju inte bara turnéledare till Millen, jag körde det till Race Fist och sen frilansade jag också som turnéledare för liksom att dra in deg. Så att jag, ett tag var ju helt bizarrt, då var jag ju borta hela tiden känns som. Och du snackade tidigare här om att du inte gillade turnélivet. Nej, men nej. Lite ironiskt. Ja, nej, men ja, så är det ju. Men det är en sak när man åker som turnéledare och man har ansvar för en hel turné och man jobbar med det. Då är det inte lika drygt som åker iväg själv, tycker jag. Eller sitter du och jobbar när du ställer på bussen. Ja. Ja, men turnéledare, det är ju jobb hela tiden, konstant. Ja. Det är alltid någonting som ska fixas. Ja. Man kan inte slappna av. I vissa fall finns det ju två turnéledare som hakar på för att avlösa den andra. Ja, precis. Alltså, men då är det en helt annan nivå också. Mm. Ja, men det verkar som du har gjort allting, känns det som ändå. Mm. Men nu verkar du ändå funnit det du vill hålla på med. Ja, då tänker jag på metal, svenskan. Ja, ja, precis. Ja, men nej, det är ju skitroligt. Alltså... Ja, hur började hela den festivalen? Ja, så här kan man säga. Alltså när jag startade mitt egna bolag med managementet så rätt snart så började jag gig också. Först själv och sen med en kille som heter Janne Larsson som också hade ett bolag i Örebro som heter Aska Production. Och vi började ju mest hårdrocksgig där att ta ihop och sen startade vi efter att ta ett gemensamt bolag som heter Nikia. Mm. Och då kom också en tredje kille in, Niklas Kim och Janne Nikia. Och vi har kört gig sen 2005-2006. Och sen något år senare så kom Janne hem till mig en kväll bara sa att han hade en helt sjuk idé. Och han har helt sjuka idéer, så jag tänkte, fan, det kan vara hur sjuk som helst där. Och så sa han, metallsvenskan. Jag bara, vad fan säger du? Fotboll och hårdrock, metallsvenskan. Ja, du fattar ju namnet. Jag bara, ja, jag fattar namnet. Men vad är det här liksom? Ja, hårdrocksstjärnor ska spela fotboll om de andra. Sen har vi musikfestival. Och jag bara, fan, ja, okej. Ja, det låter ju skoj. Och det här var så jävla sjukt också, vi gjorde det första gången. Man lär sig på vägen som sagt. Men första gången vi gjorde metallsvenskan så det här var januari när Janne kom till mig och droppade idén. Så var den liggandes någon vecka, någon månad. I slutet på februari tog vi upp bollen igen och bestämde oss för att göra det. Och maj, 14 maj det året körde vi metallsvenskan. Mm, vilket år var det? Det måste alltså vara, det är sjunde året vi gör nu, så kan det vara 2009? Ja, det är 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ja exakt. Ja. Så 2009 gjorde vi metallsvenska första gången och då gjorde vi lite annorlunda vad det är idag. Det var en endagars festival där vi hade fotbollsturneringen på Bern Arena som är liksom ÖSKs hemmaarena och sen hade vi festivaldelen, alltså musikdelen på Conventum Arena som är en stor inomhus venue. Så där gjorde vi första året och då hade vi Hammerfall, Sabaton och Wolf på scen. Så det var bara tre band som spelade live första året. Nu är det ju annars är inga små band om man tänker efter. Ja, nej. Sabaton var väl precis på gång att slå då. Ja, det är för sig. De är stora idag. Vi hade kört dem några gånger i Örebro på klubbgig. Och Janne var väldigt god vän med dem. Och de liksom precis när de skulle liksom stå. Så jag tror fan att de spelade gratis första året. Jaså? Så tack för det, Sabaton. Och det var ju... Jag tror att mycket av folket, det var många folk som bara var där för Sabaton den där gången. Så att det var publikrekord, så stort såklart. Ja, det var inte svårt att stå publikrekord. Jag tror att vi hade drygt 2000 betalande första året. Men det är ju inte fysiska med tanke på tre bands lineup. Nej, och sen du vet, vi hade inte en spänd i några annonser
Och vi gjorde det på två, tre månader. Så att man, naiv som man var så, men det, vi hade flax det, vi fick till det. Men nu känns det som att metalallsvenskan är mer förknippat till fotbollen och själva bandet som spelar, alltså, man tänker på lineup, vilka är det som ska spela med varandra och... Ja, precis, ja. Många, så är det väl, på gott och ont. Vi har ju hittat liksom, folk vet ju vilka vi är tack vare fotbollen, men som, samtidigt kan det bli att folk bara förknippar oss med fotbollen. Så att det är väl lite så här. Det är många som är förknippade med mig själv, så tycker jag, det visst första gången jag upptäckte det, och det var väl, jag var väl där faktiskt med 2011. Okay, ja. Men visst, sen när man väl har varit där, sen är ju musiken ändå. Ja. Man är ju festivalhängare. Så är det, och i det stora hela så blir musiken är ju det stora, och fotbollen är våran nisch, liksom. Det är det roliga, men den håller ju på liksom på förmiddagen på lördagen, men musikfestivalen kör ju hela helgen. Och det tror jag att de flesta liksom börjar förstå. Men samtidigt så det känns ju, det skulle inte kännas bra att inte ha med fotbollen i metallsvenskan, för det liksom är någonstans the core liksom, det där, därifrån hela festivalen kommer ifrån, att vi skulle ha fotboll. Ja, jag kan ju tänka mig att i början måste vi ändå vara lite, ja, visst, det finns ju många hårdrockare som är intresserade av fotboll såklart. Ja. Det är ju inte samma mentalitet. Men hur var det att få artisterna att... Nej, det var ju mycket lättare än jag trodde. Mm. Det för dem som, för många av artisterna, det är sällan vi har artister som spelar fotboll och musik samma år, utan ofta brukar det liksom vara, det händer ju såklart, men ofta är det liksom att de som står på scen och de som spelar fotboll. Och du ser liksom om Mickey D skulle bryta benet när vi så här, 2 timmar innan gigget. Bara för att spela fotboll, men så att skaderisken finns det där. Men nej, men det känns som att de som kommer och är med och spela fotboll ser det lite som en jävla rolig grej. Man träffar polare i andra band i en väldigt avslappnad miljö. Man liksom spelar lite fotboll, man käkar lite mat, man dricker lite bärs och så har man roligt. Det kan vara jävligt avslappnande, tror jag, för att slippa spela live. Som är det de gör till vardags. Utan de bara kommer ha roligt och gör en helt annan grej. Så man käkar och dricker bier innan man spelar fotboll? Eller? Nej, bieran får väl ofta komma efteråt. Ja, vi ser sett vissa band som lirat med alkohol i kropp. Det ser väldigt lustigt när man ska försöka få tag på bollen. Ja. Vad de har i sportflaskorna, det kan jag inte svara för. Nej. Men å andra sidan har man ju sett, för det var något år senare där. Alltså man märkte ändå hur seriöst. Vissa är ju superseriösa. Ja, medan andra fortfarande liksom kommer dit med släcker-mentaliteten och bara tycker att det är kul. Jo, så att det blir, och då kan det bli jävligt skeva matcher. Ett lag med rätt så hyfsade liksom spelare som möter det sämsta laget som någonsin har stått på en plan. Liksom. Det är helt sjuk fotboll ibland. De sparkar in bollet i eget mål istället. Men jag kommer ihåg Bulles som gick inte ens runt med sina träningskläder, utan gick liksom nita och lärde och sprang med fotboll. Ja, fan är det här på något? Nej, samma skitar har ju på sig sina liksom kläder som de har, liksom det till så blodiga kalsonger och allt vad fan det är. Oh. Men det är kanske en strategi i sig, typ rör inte mig, du vet inte vad jag har på kalsonger. Mål efter mål! Ja. Jag tror att jag var med första gången förra året, jag vill minnas att det inte gick så jävla bra för dem, men jag är inte helt säker. Nej. Men hur lägger man upp laget? Är det fler olika divisioner då? Och sen möter de varandra? Eller? Alla är med i samma division, om man säger. Det blir cupform, så att det blir ju först ett gruppspel och sen blir det semifinal-final. Så hur många lag är det som är med i själva? 8. Så är det 4 i 2 grupper. Så om ett lag möter det andra laget och förlorar, och så är man ute helt enkelt, eller? Nej, först är det ett gruppspel där alla möter alla i gruppen. 4 lag som möter alla, och sen de 2 bästa gruppen går vidare till semifinal. Okay. Och då där blir det utslag. Mm. Och där är baserat på de 2 dagar som festivalen håller på, eller är det bara en dag? Nej, det börjar på lördagen. Fotboll håller på ungefär mellan 11 och 3. Det går rätt fort, det är skitkorta matcher, 5 minuters matcher. Så det är 5 minuters matcher? Ja, det är 5 eller 6. Och det är ju nästan för långa matcher ibland när man ser hur trötta spelarna är. Ja, de springer allt de kan redan första rusningen, och sen så ligger de där på marken. Det borde vara 6 minuter om man tänker efter. Ja, men jag tror att det kan vara 6. Jag har ju hand om musikdelen av festivalen, och Janne har liksom stenkoll på fotbollen. Jag kan inte påstå att jag kan säga till 100% hur långa matcherna är, men de är 5-6 minuter. De är inte längre än 6 i alla fall, det är jag nästan säker på. Och då vinner man en pokal då, så är det äran. Ja, för fan, pokal. Ni har pokal alltid? Ja, absolut. Vad står på pokalen? Metallsvenskan och så året? Ja, det borde ja, precis. Och sen får man medalj också om man vinner. Ja, okej. Okay. Men hur ser pokalen ut? Det är som en traditionell pokal. Vi tänkte köra vandringspokal först, fast nu har vi gjort så att vi köper en ny pokal varje år så att alla får behålla pokalen.
Vad köper man det, eller någon som tillverkar något? Ja, det finns ju företag som gör sånt där. Okay. Ja, köper vi flådiga jävla pokaler så det ser ut som att de är bra. Det märks att det är lite mer ansträngning än själva bandet och oss där man bara får en sten. Ja. Fast den är väl plockad på grusgången. Så. Men den är väl specialdesignad, den stenen? Ja, den är nu, för de har lite mer pengar. Men förr var det bara en sten och så har rispat in någonting till. Vad fan är det här? Väger jäkligt mycket. Den där, ja. Ja, det är lite blandat. Det är inte bara musiker som spelar fotboll. Nej, ibland har vi haft några gamla avdankade landslagsspelare också. Mm. Jörgen Pettersson har varit med något år och lite sådär. Så att Pelle Blom, en Örebro-profil, har varit med något år. Så att man har möjligheten att ta in lite avdankade proffs också. Ni har satt in musikbranschprofil hos Olof, har jag sett där mot... Ja, precis. Ja, det är lite close-up och varit med lag och lite sådär. Så att det är musikbranschen slash rocker slash... avdankade fotbollsstjärna. Men du har aldrig varit sugen på att själv ställa upp? Du har... Jo, för fan. Men jag hinner inte. Nej. Jag vill ju sjukt gärna vara med. Alltså, när jag går förbi det, jag blir helt övertänd. Mm. Jag är en gammal fotbollsspelare, så jag vill ju bara in och kötta. Mm. Du har... jag vet att jag inte hinner, så det är det som är det värsta. Här har du två reserver. Ja. Två för dig. Jag kan sitta på bänken om någon blir skadad. Ja. Slänger ju inte som andrahands målvakt och sånt där. Ja, jag spelade fotboll hela tonårsperioden. Gjorde du det? Ja, i Vimmerby? Ja, i det här lilla orten som jag berättade om innan programmet. Ja. Rumskulle. Vilken position? Back. Mest back, men jag spelade även höger mittfältare också. Ful som fan, eller? Eller var det schysst? Ja, jag kunde nog vara rätt ful. Framförallt på backsidan, ska jag säga. Där handlar det mer om att det var inga, man skyddar ju inga medel. Det skulle ju bort med bollen. Då försvann ju spelaren också. Så när du spelade senast, Jonas? Nej, det var när jag var 20 kanske. Det här kanske blir din revansch då. Jag menar, lilla rock dudes. Ja, rock dudes, fotbolls. Du får sikta på lag med av de som ni har intervjuat här, plus E2 till 2016. Ja, det vore det. Ja, det har taget. Ja. Vi intervjuar folk och sen helt plötsligt en timme senare ser vi oss på plan och spelar fotboll. Det är så, vad fan? Men då sätter ni igång nu och så börjar intervjua bara skitbra fotbollsspelare. Ja, så att ni har någonting att plocka av sen till 2016. Ha intresse. Du måste ha fotbollsintresse och sen så ska det vara ett jäkla roligt rockliv också. Så det blir bra av allt. Alltså, jag är ju ingen fotbollsspelare. Jag har ju mest spelat det kanske som skoj i kropp, innebandy. Och sen var jag ju för mig i... svenska junior SM på hobbynivå pingpong. BTK-rekord när jag var yngre till 15 bast. Så det är mitt lilla förflut. Men då har du lite bollkänsla i alla fall. Ja, lite taktkänsla också. Men mitt grej var att jag var snabb och lätt. Ja, men du ser ju fortfarande snabb och lätt. Ja, till skillnad mot mig liksom. Som har varit 30 kilo så fort. Men ni två är ju backar liksom. Du fattar ju, i försvaret. Amerikansk fotboll. Ja, visst. Detta, svenska, det är en jävligt häftig grej. Det känns som att det borde vara en franchise, att fler börjar liksom länder tar till sig. Det bara, har ni haft funderingar? Det har ju faktiskt hört av sig aktörer från utomlands som vill köra samma grej där. Sen har det, även svenska aktörer hört av sig liksom, och vill göra några varianter med hockey eller med någon annan sport. Så där. Men det känns som att vi är nöjda med allsvenskan. Så ni har trademarkat det. Känns att ja, men vi har den här grejen. Ska ni ha samma koncept så får ni betala lite roligt. Ja, nej, det har vi inte gjort. Vi har väl välkomnat ut de utländska när vi kör om ni vill. Men vi vill inte vara inblandade i det. Det känns som att vi inte har tid med det. Nej, för enda anknytningen som jag vet att det fanns förut. Jag som har varit på Hultsfredsstålen här år. De hade ju, men det var ju inte någon officiellt som alla kunde titta på. Utan det var ju en fotbollsmatch. Ja, men det var ju alltid med. Det var ju bransch mot Hultsfred mot branschen, va? Ja, just det. Precis. Då kunde det ju vara rock. Det var skitroliga matcher. Och de är också super. Det var stenhårda matcher. Ja, verkligen. Ja, men det, visst. Ja, men alla som var med där var också seriösa på något sätt. Och det är det där tävlingsjävlen kommer. Ja. Men något har ni med i också som spelar fotboll? Nej. Eller? Nej. Det hade eller medlemmar från... Visst, vi hade ju med i den svenska fanklubben med. Och då var det väldigt, väldigt nära att Steve Harris skulle vara med och spela. Men det vart aldrig av. Okay. Och det andra var ju lagledare, men han kan ju knappt gå, fan, han kan inte spela fotboll. Så visst är de fotbollsintresserade? Ja, de är super West Ham-fans, och det bara dånar de. De har ju ofta gjort merch med liksom West Ham-stuket och liksom Iron Maiden. Okay. Det kan vara så att jag missat för att jag har väl sett dem spela boll också, men jag tror det var mycket. Vi kan ha säkert ljugit om Presley också sagt att han är klar liksom. Folk ska köpa biljetter. Ja, visst. Ja, men det är klart, man måste ju gå runt. Ja. Nej, jag tror att det var nästan mer eller mindre klart, men så brann ut i sanden. Så att... Hur ser line-upen idag ut då, den 29? Med banden? Ja. Vilka band har vi i år? Race Fist, Behemoth spelar på fredagen, Motorhead, Powerwolf,
Vilka fasiken är det mer? Jag borde kunna det som rinnande vatten, men gud vilket dåligt minne jag har. Det är bara att tänka efter. Ja, precis. Ja, men vi har ju 20 band, så att det är några att välja på. Candle med spelar. Vi har ju jävligt bra band i år, tycker jag. Hur tänker ni när ni ska boka band? Går ni efter tyck eller availables, eller hur funkar det? Men vi sätter ju alltid en bruttolista liksom varje år. Vi sätter oss, de här banden vill vi ha. Och det är ju band som vi själva tycker är jävligt, jävligt bra, och band som vi tror säljer biljetter. Och beroende på hur de här banden är tillgängliga så kan det vara lättare eller svårare att boka. Som 2014, förra året, där liksom var vi nere på... Ja, men vi hade fått 70 nej. Det var antingen var banden i studion eller de skulle inte turnera den perioden, eller det inte funkat på annat sätt. Medan vi till 2015 fick till typ de 5 första banden som vi hade skrivit på listan var tillgängliga, och vi fick till också. Så att det är så jävla olika det där hur banden ligger i sina turnéscheman. Alltså Motörhead har vi försökt boka, ja, sen året, inte året, men... Från de senaste 4-5 åren vi försökt boka dem. Vi jättegärna vill ha dem. Vi tycker att det är ett perfekt band för det konceptet vi har och den publiken vi har. Känns jävligt Motörhead. Så att de är med i år känns skitbra. Finns det något band som ni vill ha men som ni fortfarande inte hur ni lyckas få, men bearbetar ju? Ja, men absolut. Vi har ju några sådana där som man alltid skickar frågan till. Sen inom rimliga gränser. Vi kommer ju inte försöka hålla alla risker på rimliga nivåer. Så att skynda långsamt är lite vårat epitet. Vad är det för kapacitet då? Jag tror nog att vi skulle kunna ha en... Vi böt området till förra året, och det området sväljer i alla fall, beroende på hur man bygger infrastrukturen, men vi kan lätt ha 12-13 000 pers där per dag. Och nu ligger vi på 5, 6, 7 000 per dag, så att vi har ju en hel del att växa i där. Men var det någon annan arena i år? Eller? Nej, i år kör vi samma som förra året. Förra året. Ja. Vi var på en mindre idrottsplats som var skitmysig, men som var väldigt, väldigt mycket för liten, så att det var träliga köer och det var trångt, och liksom, vi kunde inte bygga festivalen som vi ville, utan vi fick bygga den som den fick plats. Medan vi nu när vi är uppe på ett nytt ställe, där kan vi bygga festivalen precis som vi vill den, och ha alla flöden och toaletter och barer och allt sådär som man vill ha det. Mm. Och då minskar ju köerna också, och det blir väldigt mycket trevligare att vara på plats, det blir lite luftigare. Men metalösen, det är året om, alltså utgift, ja, i sig, eller? Absolut, det är inte 100% året om, men vi jobbar ju med det året om. Alltså det är ju från, i princip börjar vi titta på band till 2016 redan nu, så att liksom, man ligger ju hela tiden och försöker jaga och känna efter. Så du är i princip aldrig led, du har alltid någonting på gång med det festivalet. Precis när slutar, och blickar du framåt inför nästa år? Ja, men absolut, det gör utvärderingar. Man. Sen, ja, exakt, sen... Behöver man inte, sen kräver det inte fullt fokus direkt efteråt, men det är viktigt att man, som du säger, utvärderar och liksom tar med sig det som var bra och det som var mindre bra, för att man ska kunna göra det bättre. För låter man det gå ett par tre månader, då har man fan glömt bort det. Då kommer man bara ihåg det som var bra. Så från att ha gått från manager till festivalarrangör, hur du saknar aldrig den där managementhatten, gå tillbaka så här, eller? Jo, men det finns ju vissa saker med allt man har gjort som man saknar jättemycket. Men det känns ju skitkul att vara med ett band liksom, och driva det och få med den kreativa arbetet. Det som jag själv tyckte var jobbigast när jag själv var med band var ju att skriva musik, så jag tyckte alltid att det var så dåligt. Men däremot är det roligt när man jobbar med ett band som man tycker är bra, att få se deras kreativa liksom väg till en ny skiva och hela den här biten. Så det är otroligt, otroligt givande. Sen som du säger, alltså, turnera är inte så jävla superpepp på att göra det med. Så att... Å andra sidan har du ju skapat någonting från ingenting, men en festival i Örebro som alla känner till och banden du lockar till, det är en väldigt stor bedrift liksom. Ja, det är skitroligt. Ja, men ibland pausar man ju och funderar på just de grejerna. Och som jag sa är att man liksom börjar med musiken som 8, 9, 10 år när man börjar gilla hårdrocksbanden. Nu har man ju faktiskt arrangerat sjukt många av de banden som man tyckte var liksom väldigt bäst då. Alltså Wasp och Twisted Sister har gjort, och Motörhead nu, så att om jag hade fått berätta för 8-åringen att jag ska arrangera de här banden om 25-30 år, hade det varit jävligt fräckt. Den här överetableringen av festivaler, var jag som går festivaldörren, det är ingenting som du är orolig över eller du tänker på så här, du kör ditt race? Jag tror att problemet kan vara, jag tror inte att det alltid är att det är för många festivaler, att det är en överetablering. Jag tror tvärtom att det kan vara bra med många olika aktörer. Däremot måste man ju se över sina resurser och sina, precis som jag säger, att vi ska inte boka ett band som kostar 15-20 miljoner, för vi har liksom ingen täckning för det. Går det dåligt så är det ju konkurs. Och jag tror att många festivaler har gjort bort sig genom att överboka sig. De har inte de pengarna på banken. Vi har inte heller alla pengar på banken, men
vi kan ju liksom, man gör ett worst case scenario, kommer blir det helt värdelöst, hur mycket kan vi torska då, klarar vi av den torsken? Så försöker man ju tänka, och det tror jag kanske inte alla arrangörer har gjort, utan man siktar liksom verkligen mot stjärnorna direkt och går all in, och sen när det går åt pipsvängen så har man inga pengar att stå för den satsningen. Så att jag tror att det kan vara lite där som är problemet. Hålla kostnaderna nere på rimlig nivå och kanske ha en buffert ifall om något går lite sämre. Så är det. Jo. Och det är ju svårt om man är en ny festival, då har man ingen buffert, för då är det ju första gången man gör det, men då kanske man ska hålla ner riskerna till minimum. Sen är ju hårdrocksfolket väldigt lojala, alltså man går ju på sina festivaler och så året om och fortsätter med det. Popsidan kanske är lite svår. Ja, men absolut, det är ju mer trendkänsligt. Ja. Så är det ju, det är ingen snack om saken. Där har det ju mer koncentrerats till några få. Dels är det en massa stadsfestivaler rent övrigt, men sen har man mera, några få festivaler som verkligen har pop. Men jag tror till exempel Metallsvenskan, där har vi ju 1000 pers kommer komma varenda år, vilka band vi än ställer upp. Liksom, de tycker det är roligt att vara på Metallsvenskan. De gillar hårdrock och de gillar att dricka bärs och har det gött liksom. Men är det lokalt förankrat? Eller är det... Nej, men jag tror att det kan vara, för vi säljer ungefär 60% av våra biljetter utanför Örebro län. Så att vi har ju väldigt många tillresta, och vi märker ju våra forum, vi får ju massa mejl och sådär. Så att många tycker ju att själva eventet i sig, det är som Sweden Rock, folk bokar biljetter där innan de vet vilka band där många gånger. Så att vi har liksom ändå, vi är på en väldigt, väldigt, väldigt mycket mindre nivå, men vi har fått liksom en skara besökare som alltid kommer komma till oss, som de kan komma, och det är det man måste bygga vidare på, så att det inte allt står och faller på vilken bokning man gör, utan att man har skapat en festival, en produkt som folk kan gilla. Vi ska alltid försöka boka bra band, men så att det inte står och faller på det. Man har ni kollat med någonting lite mer noggrant på vilken är den generiska Metallsvenskan besökaren är, så att säga? Ja, vi har tagit fram lite sådär. Det är ju rätt så hög medelålder hos oss. Det är en bit över 30 i alla fall. Inte så mansdominerat som man kan tro. Men det är fler män än kvinnor. Men jag tror det liksom ligger inte så här 80-20 man kan tro, utan kanske ligger mer 60-40 mellan könen. Så att vi har väl rätt så mogna besökare, men ändå rätt så splittat. Precis, då är det ändå lite samma fenomen som Sweden Rock, som har penningar, det är alltså folk som har pengar som kommer dit. Och... Sen märker man ju liksom, nu när vi bokar Ace Fist till i år till exempel, så säljer man ju lite biljetter till yngre kids. De som kanske inte hade kommit om inte Ace Fist hade spelat. Så att det är lite med vilka band man har ändå, hur det slår. Ja, framförallt de där, du har den här kärnan som alltid kommer, men sen så... måste man ju attrahera flera. Ja, men absolut, så är det. Men ni är beroende av biljettintäkter för att festivalen ska gå runt. Var det inte så mycket av sponsorer eller en kombination? Nej, alltså vi är usla på sponsorer, om man får säga så. Det är klart att vi har sponsorer och vi gör en hel del barter, så vi får in lite pengar den vägen. Men säg att det kanske täcker 10-15% av totala kostnaden. Så att vi är helt beroende av biljettförsäljning och merförsäljning med mat och dryck. Sådär, så att... Men då har ni krav heller på specifikt, och det är ni två som bestämmer. Så här gör vi och sen får du bära eller brista. Ja, liksom. Vi är tre som håller på. Vi är tre. Ja, absolut. Alla beslut ligger hos oss på gott och ont. Men det känns skönt. Det är så vi vill ha det. Har du märkt folk som bara är fotbollsintresserade som går till Metallsvenskan för hela den här gemenskapen? Inte nödvändigtvis för musikens skull. Jag tror att vi hade lite sådana besökare första och kanske andra året. Sen har de fallit bort. Allra helst då när vi gjorde om. Efter de första två åren gjorde vi det på Bern Arena och sen en inomhusspelning. Och år tre så gjorde vi till en tvådagars festival där vi hade allting samlat. Och då tror jag att vi tappade de eventuella som bara var och ville kolla på fotboll och tyckte att det var coolt med den biten. Så att jag tror inte det var många sådana kvar nu. Inför jubileet, för att få dem tillbaka, så har jag det perfekta tipset här. 94-truppen, Marty, Kenneth Andersson. Nej. Och hela de här som Henke Larsson och Thomas Brolin. Och få till dem kanske. De gjorde väl sin sista match nu, sa de väl? Gör de det? Som var på tv nu senast. Ja, det skulle ju vara deras sista framträdande. Ja, men lockar man med miljoner så är allting möjligt. Skriver du in med pengarna då? Ja, du sponsorer kanske. Ja, jag inte jag går in, vi får inte allt. Ja, men då kör vi. Det kanske rockt ut sig jättestort. Ja, precis. Men har ni haft så här, en liten tanke? Jag har drömbok om 10 och fan slattar när han är passé. Eller passé, men när han har lagt sig. Ja, som sagt, jag har ju koncentrerat en större delen av mitt engagemang i Metallsvenskan är liksom musiken, och medan Janne brinner mer för fotbollen. Så för mig är det ju, jag tänker ju mer artister som ska spela live. Så det är det som jag ligger och funderar på kvällarna liksom, fan vad kul, få till de här eller de där.
Så att jag har väl inte någon sån här drömfotbolls något lag eller spelare som jag sjukt gärna skulle vilja in, för jag har inte funderat så mycket på det. Kanske kommer. Det kanske kommer. Ja, kommer med ålder. Får Janne ta den. Ja, precis. Han gör det bra så att han kan fortsätta. Ja, precis. Kim och du och jag delar en förkärlek till något helt annat förutom musik. Vi har ett brinnande intresse för öden. Ja. Vad skrek när du har sett Kim och så glad. Vi sitter förut och bara dricker vatten. Men det är relativt tidigt på dagen, så att vi kan inte stänka senare. Ja, absolut. Men jag tänkte så här, har du någon påverkan på ölen på festivalen i sig? Ja, absolut. Vi har ju alltid de senaste 4 åren så har vi bryggt en egen hårdoxale, Närke Kulturbryggeri, som är fantastiskt bra bryggeri i Örebro. Så vi har alltid en liksom craft öl hos oss. Och sen i vippen har vi liksom ett bra utbud. Sen är batteriöl ett vanligt lager. Det går inte att jobba på något annat sätt rent ekonomiskt. Men vi gör alltid en batch med riktigt bra hårdoxale, som den heter. Batchen i sig, hur många liter innehåller den? 2000 liter brukar vi göra. Då går den relativt snabbt på typ 5 minuter. Det roliga var första året var vi lite så här tveksamma hur mycket vi skulle tro att göra. Så då gjorde vi bara 500 liter, det tog slut på 2 timmar tror jag. Folk var helt knäckta, för folk hade verkligen åkt. För Närke Kulturbryggeri är ett bryggeri som har högt renommé. Folk vill prova deras öl. Så någon hade ju köpt biljett bara för att prova den ölen, och så var den slut, så det var lite pinsamt. Men nu när vi har kört 2000 liter så brukar det räcka i alla fall till lördag eftermiddag någonstans, så att de flesta har i alla fall hunnit prova den. Är det relativt dyrt? Vad kostar öl? Alltså det är väl dyrt att producera? Så. Ja, absolut. Den är inte gratis, men vi försöker hålla ner, så vi tar 75 spänn för en halv liter på festivalen. Vad är det för procenthalt på den då? Den brukar ligga på strax under 5%, 4,8, okay. 4,9. Den slår lite olika hur de brygger den. Men den är en jävligt välhumlad bärs, och det är en perfekt sommarbärs. Kollar du på recepten när du väl tar fram batchen, var öl, utan det är ut till bryggarmästaren eller? Ja, vi är bara med som smakråd, kan jag säga. Jag har inte det kunnandet att jag själv kan liksom bestämma. Jag kan ju tycka om olika humlesorter och sådär, så det har man lärt sig på vägen, men jag är inte så pass bra så jag kan liksom gå in och säga att ni borde se eller så med receptet, utan där är vi med och liksom tycker om hur det ska smaka, och de är så pass jävla duktiga så att det blir ju som man önskar, för att de är liksom så otroligt bra på att brygga. Så du har ett antal flaskor då som du testar för att få fram den här, ja men den här gillar jag mer än den andra, och det blir då det slutprodukten? Nej, vi har faktiskt lyckats så bra så att vi har haft provningar innan. Vi har tagit med oss bärs som vi tycker att den, åt det här hållet då, en blandning av de här två. Sen har de smakat och sen har de flurat lite på receptet och gjort små batchar, men de har fortfarande gjort det själv. Och sen har vi gjort en stor batch och då har vi provsmakat den liksom godkänt, och den har alltid varit top notch. Så ta med en Karo och en Sofiero och sen ta den bästa. Vi har ju olika öar som vi tycker är väldigt bra, som vi tycker ska passa liksom, så man pratar liksom om, sitter och provar dem och sådär. Ja. Vilka är favoriterna? I hela världen eller? Nej, men som du tar fram, som du vill att det vore kul att ha något liknande som det här. Ja, första receptet gjordes faktiskt som en blandning av Sierra Nevada Torpedo och Oppigårds Golden Ale. Någonstans där ville vi liksom ligga. Torpedon är lite starkare. Golden Ale är liksom en väldigt, alltså en smakrik öl, men ändå liksom väldigt snäll. Så att någonstans däremellan. Så du blandar amerikanska ölen och så det svenska och får till en egen då? Ja. Fast de två bärsen är ju rätt så bryggda på samma sätt. Ja. Så att, och det är ju amerikanskt humle i Oppigårds Golden Ale, så att de ligger ju lite i samma läge så där. Kul. Och sen var jag som går, då tar du en annan öl, dina favoriter. Och så. Nej, nu har jag faktiskt gjort så att de senaste 2 åren har de utvecklat den själva. Liksom. Nu har de fria händer. Vi vet hur de ska vara, hur stark den ska vara. Så att de gör små ändringar bara för att batchen ska skilja sig från året innan. Så, där. Så att nu har de fått fria händer från att vi var med i början och tyckte. Så. Etiketten i sig, sitter du och bestämmer lite grann? Vi citerar ju alltid Tankard. De har ju massa roliga öltexter, så att vi har ju etiketten, så det är alltid ett Tankard citat på. Och det är våran AD som sitter och gör det, som gör allt annat också. Han som är en stor Tankard-fan? Ja, vi är ju där allihopa. Det var jätteotippat, jag tror det var bara en i Stockholm som lyssnade på Tankard. Witchy Puss på Bandit, en stor Tankard-fan, fanklar och bara allting. Där finns tydligen flera här. Vi har ju Tankard på Sweden Rock för 2 år sedan var de här. Ja, det var det förra året. Ja, det var svinbra. Så att de ville också ska spela på Metallsvenskan något år. Jag har ett jättelustigt minne. Jag jobbar med Silverwood och vi delade låt bredvid varandra. Och de som inte är förknippade med tankar är att det handlar bara om öl. Det är ett tysk band, bara massa öl. Och det är trash de lirar väl? Ja, absolut. Ja.
Och jättestor tyska, men här är som man inte riktigt kände förutom en liten skara fans då, uppenbarligen Kim och andra till. Men nu som helst, den här killen då, Rodda, han var så tokfull och då tänkte shit, tankad. Tankad. Ja, ja. Så enkelt var det. Ja, men intressant. Ja. Jag tänkte på öden jag säger då. Mm. Ni har alla haft funderingar på att liksom ta det vidare ett steg längre än festivalen och har fått in det på sortiment på Systembolaget eller så? Nej, det har väl, eller vi har ju tänkt det, men problemet är att Närke Kulturbryggeri inte egentligen har den kapaciteten, så att vi skulle aldrig kunna leverera de volymerna som krävs för att få in det på Systembolaget. Folk har ju efterfrågat det och folk vill ju efter varje Metallsvenskan kunna dricka mer sån här öl. Så att det, intresset finns och jag tror att det skulle kunna gå rätt så bra på bolaget också. Men det bryggeriet vi jobbar med har inte de möjligheterna till volym. Och det är väldigt roligt. Och så tycker jag att det är jävligt roligt att den bara finns. Att det liksom blir en reseanledning för vissa för att komma till Metallsvenskan. Ja, då får man ju de där gästerna som betalar kronor för att bara köra. 75 spänn för en god öl tycker jag inte så dyrt med tanke på att den bara finns under den limiterade tiden, 8 timmar. Och sådär, och... Ja, det är också, med tanke på vad vi betalar för den så är det ju ett otroligt bra pris. Men det funkar inte. Det känns inte kännas något bra att ha en hundring för liksom en öl i plastglas på en festival. Även om den är värd det. Men det skulle kännas helt fel på något vis. Ja, visst. Folk fattar inte det här. Det är en hel science när det gäller öltillstånd och hur mycket öl man ska ha med. Och sen är det mattillstånd. Alltså det är, utöver den här serien är att ha banden på plats och de ska gigga. Sen är allting runt omkring. Ja, men det är ju... Det är otroligt mycket att tänka på. Och ju fler gånger man gör det, desto bättre koll har man på det. Så det är jävligt tacksamt att man tar med sig nya erfarenheter och ny kunskap för varje år man har gjort festivalen. Och man blir förhoppningsvis lite bättre på att göra festival också. Men det är mycket att tänka på, det är ingen snack om saken. Det är ju tack, alltså, volontärerna i sig är en väldigt stor styrka i allting. Alltså, utan dem så skulle man... knappt klar det, för att alla ställer upp gratis i hopp om man får givetvis gå på spelningarna och kolla in och vara del av allting. Vi är ju helt beroende av volontärer och idrottsklubbar som ställer upp lite mindre pengar. Skulle vi betala lön till alla som är med som arbetskraft och som hjälper till på ett... Det finns inte på kartan att dra runt ekonomiskt, så att man är helt beroende av det. Och det är jävligt mäktigt att folk ställer upp. Som för de får en biljett och liksom ett mål mat, sen är de med och hjälper liksom hjälpa till. Och så en tisha kanske. Ja, tisha får de, ja, men du vet, det är liksom, jag är sjukt tacksam. Eller får de kanske inte. Nej, får de inte ge, men de får ju mat och t-shirt och biljett. Så att, ja, det är rätt mäktigt ändå, för det kommer jag också, för jag jobbar också volontärt på Hultsfred under alla åren. Ja. Och där var det ju, de senare åren var det ju höga krav, för då var det alltså 32 timmars arbetstid, helst under festival. Ja. Perioden, och det är också ändå, man tänkte inte så mycket på det själv till slut, för man jobbade där från år till år, men nu så här långt efteråt så är det ju faktiskt, men sen, man måste ge lov till alla som gör det. Ja, som fan, och jag tycker att det är så jävla många som kommer tillbaka år efter år och tycker att det är kul och som sätter en otrolig stolthet och gör ett bra jobb också. Fast de är volontär liksom, och du vet, de vill vara så bra de bara kan, och det är beundransvärt. Jag tror musikbranschen är lite unik på det sättet. För att alla vill vara en del av. Många skulle ju göra det här utan att få en gratis biljett, för att de tycker att det är så jävla roligt att bara vara med. Man skulle ju fortfarande kunna gå och köpa sin biljett själv, tror jag. Men bara, många tycker det är kul att vara med och skapa, bygga scenerna, vara med, och sen kan man komma dit och så får man uppleva det man har varit med och byggt upp. Så att det är klart att det finns en feeling i det hos många också. Att få med en del i själva grejen och själva upplevelsen på ett helt annat sätt. Många av dem sitter säkert och pratar både före och efter festivalen med sina polare. Ja, men sen kanske de råkar få se någon av artisterna nära håll också, vilket är häftigt såklart. Eller träffa sin första kärlek som gillar Millencolin. Eller fotboll. Händer alla möjliga grejer på festivaler. Ja, det är det. Musik live är unikt på det. Ja, men så är det. Förutom Metallsvenskan så sysslar du med andra saker under året. Vad jobbar du med då? Jag har precis börjat ett nytt jobb på Örebro kompaniet, där jag sitter som projektledare för stora evenemang. Jävligt häftigt faktiskt. Det är faktiskt hela regionen Örebro län där jag ska vara med och värva stora evenemang. Och då pratar vi inte bara musik. Inte bara musik, det är både idrott, kultur och nöje musik. Så att, det är different. Det är en tjänst som inte har funnits tidigare, utan man har tyckt att det behövs. Och det är fränt. Så att, jag sitter där sedan 2 februari. Så att jag är rätt fräsch.
fortfarande på det. Ja, för jag tänkte nästan en fråga förut att du har ju ändå pysslat med nästan allting som går att pysslas med inom musikbranschen. Ja, vad är dina framtida utmaningar för att trigga dig så att säga? Ja, men nu är det ju, med det nya jobbet så har jag liksom på ett bananskal fått nya utmaningar som jag jättegärna ta till mig. Det är att utveckla hela vår region med stora evenemang. Och det finns en uttalad förhoppning om att Örebro ska kunna bli fjärde största evenemangsstad i Sverige. Man tävlar ju om den platsen med många andra offensiva kommuner och regioner, så att det är en jävla utmaning. Och det känns som att med det nätverket som man har skaffat under många år så har man rätt stor chans att lyckas hjälpa till i alla fall. Så att det är fränt. Ja, det är kul att se hur man jobbar i andra kategorier och kultur och sånt där också. Innebär det också typ att kommunen investerar i bygga större scener eller klubbar eller så? Nej, inte i det här läget, utan nu handlar det mycket om att vi ska inventera de lokaler som faktiskt finns. Vi har ju hockeyhallen, vi har bandyhallen, vi har fotbollsarenan som idag inte används alls faktiskt, vill jag påstå, till någonting annat än vad de är gjorda för, alltså fotboll, hockey, bandy. Så att det handlar om att kolla över de här lokalerna och kolla vad kan man göra i dem och vilken potential finns. Sen kanske man inte ska tro att Örebro ska ha 5 konserter om året för 25 000 personer, för vi är liksom inte den staden. Kommer de här jätteproduktionerna, då är det ju ofta Stockholm, Göteborg, Malmö. Kan man få en sån per år eller en varannat år, så är det ju en jättevinst för oss redan där. Men då behöver man ju liksom ha koll på vad kan man göra i våra större arenor. Så om det finns en KTP så åker jag direkt. Ja, jag med, kommer. Men då vill jag VIP-läktaren. Jag var på väg till Stockholm, men det vart aldrig. Alltså? Det var ju alldeles nyss. Jo, det var det. Jävligt grym spel. Där missade jag något. Ja, jag tänker att det är skitbra faktiskt. Se. Mer intresse. Det var inte bara Tankard som var... Myten om att hårdrock är bara att lyssna på hårdrock är ren och skär myt. Vi lyssnar på andra musik också. Jag lyssnar på allt. Och det jag gillar med de här... med den sortens artister är att de låtarna är skrivna och så jävla bra låtskrivare, så att de är ju bra liksom. Det går inte att komma ifrån, även om man tycker att det är liksom svintöntigt, så är låtarna i grund och botten svinbra låtar som är oftast är jävligt hittiga också, så att jag blir så helt begeistrad. Jag tycker att de som sitter och snickrar de här låtarna är ju för mig hjältar. De är så jävla bra på att skriva låtar, det är helt sjukt. Man vet själv hur svårt det är att göra liksom en punkstänkare liksom. Ja, man sitter och bara matar ur sig hits. Man lyssnade på för några veckor sedan när det här programmet publiceras, så sen Sven, det är Sveriges Radio program om just Max Martin som ligger ändå bakom hennes musik och många andra. Jag är imponerad av alla de där killarna och tjejerna som liksom bara som har till yrke och gör bra låtar. Ja, de gör det år efter år. Ja, visst. Helt enormt. Nej, men Örebro, det ska bli intressant att se vad du trollar hatten när det gäller större produktioner. Jag följer det med spänning och alltså förbindelserna från Stockholm till Örebro är inte långt heller. Och bra boendeplats. Jag tror det är mycket väl kan bli någonting. Ja, men det ligger, Örebro ligger ju, alltså rent geografiskt så ligger Örebro skitbra, så att den potentialen har vi ju, att det är lätt att dra, att vi har ett stort upptagningsområde mitt i Sverige, så att den det behöver man ju liksom ta hand om. Har du någonting nu du vill avslöja som är på gång eller kläcker 29? Nej, inga avslöjanden här idag. Men om man tittar övrigt på, för du bokar ju ändå artister, vanliga spelare, vad är det för arenor du håller till på då? Det finns ju en hel del arenor i Örebro. Commentum som är ett företag, de äger ju tre stycken konsertlokaler. Det är Klubb 700, det är Commentum Kongress och sen är det Commentum Arena som gjorde Metallsvenskan. Sen finns det några av nattklubbarna som också har hyfsat bra scener. Det är Millencolin, det är sin releasefest nu till exempel, heter Ritz. Skitcoolt spelställe som tar 800-900 pers beroende på hur man vill ha det inne. Men, så att vi är ju de befintliga lokalerna. Det är ju egentligen bara när vi gör festivaler vi bygger en egen infrastruktur, utan annars går vi in i befintliga lokaler och gör konserter. Vad är det största enskilda spelningen du har bokat så som du har lyckats få till Örebro? Personligen eller rent antal besökare? Ta både och. Men första gången vi bokade Twisted Sister, men det var ju till Metallsvenskan, men det var ju jävligt, jävligt fett för mig att få till det. Jag höll på med deras bokare och agent i säkert 3-4 månader. Liksom, det kändes flera gånger som att fan, vi tappar dem, när det kommer inte. Sen när de väl kom så kändes det helt enormt. Det var ju ändå 2010. Sen tyckte jag det var coolt, vi gjorde Simple Minds alldeles rätt nyligen. Jag var ju lite synt lyssnare när jag var yngre också. Det var också fränt. Men största, vad kan det största vara som vi har så? Ja, men vi har ju så, ja men...
Vi måste ju vara, ja men Motorhead, inte på Metallfest, Metallsvenskan, utan när vi gjorde de klubbgig, då var det ändå, det måste vara det största giget vi har gjort, ja. Som ett klubbgig, det måste vara närmare 4000 på det. Ja, det är riktigt stort. Ja. Absolut. Hur känner du scenen nu när det händer så mycket, och då kommer nya band och hela den biten? Det gör det säkert, men jag är så jävla skamsett dålig på att ha koll på de nya banden. Så att man har inte örat mot scenen som man hade för 10-15 år sedan på samma sätt. Mest kanske för att man själv inte är en del på samma sätt när man inte spelar musik längre. För då hade man koll på varandra tack vare att man delar replokaler, man sågs lite här och där. Så att jag har för dålig koll på den nya scenen. Funderar jag på att ta några banker och sätta på Metalsvenskan bara för att ge tillbaka lite grann? Ja, men det gör vi ofta. Det gör ni. På olika sätt. I år har vi ett samarbete med studieförbundet. Studiefrämjandet för mina. Så att 5 band därifrån, osignade band, får spela hos oss. Ibland gör vi det på andra sätt, att vi har tävlingar och så. Men det finns alltid plats för osignade band på Metallsvenskan. Det tycker jag är skitviktigt för utvecklingen. Om 10 år kanske de är störst i världen. Liksom. Mest troligen blir det så. Ja. Det kan bli ett nytt Millencolin. Ja, precis. Så att, ja, det är väldigt häftigt att följa allting. Se vad det tar vägen. Ja, då var det dags för Rockdudes 12s musiktopplista. I musiktopplistan presenterar vi 15 låtar uppdelat på en tredjedel var. Vår eminenta gäst Kimmo Kirismäki inleder med sina 5 låtar och därefter kommer Jonas och Ömer att presentera sina. Musiktopplistan kommer publiceras via vår Spotify-profil och hemsida rockdudes.se. Yes, nu har vi kommit till Rockdudes 12s musiktopplista och vi inleder med Kimmos 5 låtar. Mm. Vad börjar vi med? Ja, precis som jag sa i inledningen så är Kiss min första musikaliska kärlek. Och jag tycker att vi lyssnar på en låt från första plattan som heter Strutter. Fantastisk låt på alla sätt och vis. Ja, det där var alltså Kiss med låten Strutter. Vad blir nästa musikaliska inslag? Nu går vi vidare med lite punk, Rancid och låten Radio. Ja, det var en riktig punklåt med Rancid med låten Radio. Nästa låt, vad ska vi hitta på där då? Jag tycker vi klipper vidare med lite punk och Örebrohjältarna Millencolin. Låten No Cigar som var en av låtarna som jag i början av min förlagskarriär satt på ett jävligt coolt tv-spel. Tony Hawk. No Cigar! Ja, det var svenska Millencolin med No Cigar. Nästa låt, det har ju en satanistiskt anknytning. Ja, jävligt svart faktiskt. Sivert Öholms favoritband, Wasp. Som var otroligt stort för mig att få arrangera första gången vi gjorde det. Det var ett av banden som jag verkligen lyssnade massor på när jag var liten. Det här är i och för sig en senare låt från en senare platta, men jag tycker den är jävligt bra. Låten Wild Child. Ja, det var Sivert Öholms favoritband Wasp med låten Wild Child. Nu är det sista gruppen och sista låten, och det är ett band som kommer spela på din festival imorgon. Mm. Precis, Motorhead som är, jag pratade om stora bokningar här tidigare med Wasp och Twisted Sister, men att få Motorhead på Metallsvenskan 2015 känns helt jävla fantastiskt. Så att vi kör en klassiker med Lemmy och Boysen som heter Oakley. Det där var alltså Kimmos topp 5 låtar. Nu är det dags för dig, Ömer. Vad har du för låtar att välja mellan den här gången? Jag har kört lite tema. Med tanke på att Kim har förknippet med Burning så tänkte jag, men varför inte ta 5 skitbra låtar som jag lyssnade på när jag startade skivbolag, eller hade funderat på att starta skivbolag. Så det här är den första låten då. Är Liberator med låten Kick the Bucket från plattan Worldwide Deliver. De som inte känner till Liberator så är det ett skaband från Malmö som satte faktiskt Malmö lite på kartan med tanke på deras skamusik. Och sen kom, de var lite revolutionära inom sin genre om man säger så, blandade lite allt möjligt. Men i grund och botten är ska. Så Liberator med Kick the Bucket. Ja, det var lite ska-punk från Malmö-regionen. Låt nummer 2. Vilka känner du till av Division of Laura Lee med låten Need to Get Some från Black City. Där är punkrock och fan, jag gillar det här. Det är en blandning mellan UK-scenen indie och så lite influenser av Nirvana och Sonic Youth. Namnet är härtaget från amerikanska soulsångerskan Laura Lee. Så de finns tyvärr inte längre, Division of Laura Lee, men checka in dem.
The Vision of Laura Lee med Need to Get Some. Ja, nu är vi mitt i listan. Vad kör vi då? Nu hör här så kommer lite hiphop. Loop Troop, vilka jag känner till Loop Troop med promo i spetsen. Don't Hate the Player är låten som jag har valt, och den kommer från plattan The Struggle Continues. Bra hiphop som aldrig dör ut. Lyssna på det här och njut. Ja, det var lite hiphop. Det var lite att ta steget åt sidan ifrån rocklistan. Lite otippat, va? Ja, lite otippat. Ja, tippat, otippat. Ja, men nu är det bara två låtar kvar. Ska vi fortsätta? Vad blir det nu? Pop? Nej, det blir väldigt schizofren lista den här gången. Jag valde faktiskt en grindcore-låt. Nase med låten Inhale Exhale. Alltså... Mesko, som tyvärr inte finns längre med oss, startade bandet. Det är faktiskt ett band från Örebro och andra ställen, såklart. Och han hade ju också med den här studien som Kim pratade om, när han rattade nästan till alla banden från Burning Heart. Hur som helst, han hade sitt band också som han spelade i grindcore, som turnerar världen runt. Och den här singeln, Inhale Exhale, var lite grann deras genombrottslåt, så den kommer här. Allting har ett slut, även din låtlista den här veckan. Och att den går tillbaka lite grann till Norge, av någon konstig anledning. Är du från Norge? Nej, men jag var på Inferno-festivalen, och inte för att jag har lyssnat på den här musiken som jag presenterar nu, någonting värst när jag var där, men det var ändå lite kul att allting knyts tillbaka. Hur som helst så är det här Norges största nutidens export, Turbo Negro. Då valde jag låten City of Satan med Party Animals. Då är jag inte, nu har vi kommit till dina topp 5-låtar, och vad jag kan döma av listan så misstänker jag att alla band har någon form av anknytning till metalallsvenskan. Stämmer det? Ja, fyra av låtarna har direkt med årets metallsvenskan att göra, och en av låtarna är tagen från ett band som är från Örebro. Men vi börjar med Raised Fist. Detta band som vi nämnde lite förut tidigare, Kim har jobbat med dem. Men jag träffade på dem första gången på Hultsfestivalen 2007 skulle jag tippa på. Och det var kärlek vid första ögonkastet. Jag har aldrig varit med om så en kille som kan ha så mycket energi och studsa upp och ner i 90 minuter. Det krävs hård träning. Jag har valt en av mina favoritlåtar som heter Friends and Traitors från skivan Veil of Ignorance. Kör på bara. Jonas, då har vi kommit till nästa låt, och denna låten har faktiskt en väldigt stor anknytning till Örebro. Varför? Ja, bandet Smash Into Pieces, de är från Örebro helt enkelt. Och för några månader sedan så släppte de en ny platta som heter The Apocalypse DJ. Deras andra album sedan starten, och de är ett band som har spelats mycket på Bandit bland annat, och jag har valt deras låt Disaster Highway, som är en midtempolåt med stort tryck i riffen, och Adams röst är tyngre än någonsin på den här skivan, så att det är, lyssna och njut. Tredje låten har vi valt att, eller inte vi, du har så valt att lyfta fram kvinnorna inom scenen, vilket behövs med tanke på att vi har för mycket män bland våra listor. Så en extra applåd för dig för att du valde den här Stockholmsgruppen. Ja, jag har valt gruppen Frantic Amber, som är högaktuella med ett nytt album som heter Burning Insight. Jag har valt en singel från låten som heter Soar. Och den spelade även in en video i Stockholm som blev väldigt... Ja, de blev påhälsade av polisen, för att de var lite väl kontroversiella kanske. Valde kontroversiella platser att spela in på. Men ja, det är en riktigt skön metal när den är som bäst. Och med kvinnor, som du sa. Soar. Jonas, den fjärde låten är ett band vars jag mycket väl känner till och har ett litet intresse över. Och vars medlemmar är lite utspridda över hela Sverige. Det är en av de topp 10 banden som de flesta mainstream känner till inom hårdrocksvärlden faktiskt. Svensk band. Ja, grabbarna i Corroded vi pratar om, och det är verkligen husgudar för mig. Ja, det är verkligen hårdrock som attraherar mig som mest. Sen är det kul att de är från Sverige, och kul att man har lärt känna grabbarna lite. Det är ett band som vars medlemmar är 40 plus, och ja,
de har slagit igenom lite senare. Inga 20-åringar direkt. Men de är aktuella med en ny singel som heter Burn It To The Ground. Den släpptes här i början på maj. Riktigt skön, corroded hårdrock med ja, där riffen styr hela låten och Jens fantastiska röst. Då har vi kommit till slutet och du har valt en satanisk dänga. Det var lite otippat. Ja, återigen, fyra av låtarna är från Metallsvenskan och Behemoth är ju ändå den gruppen som avslutar min lista och de är en av de större aktörerna på årets Metallsvenskan. Jag har valt låten Oh Father, Oh Satan, Oh Son från The Satanist. Det är väl deras senaste album. Jag kommer ihåg deras spelning från Getaway förra året och det smällde ju på åt bara helsike. Men det här är ju lite lugnare låt. Utifrån det perspektivet. Så att luta oss tillbaka och njuta. Ja, då har vi kommit till slutet av den här podcasten med Kim. Och han har ju berättat många anekdoter och han har lärt oss mycket om hur hela musikbranschen funkar. Mm. Ja, jag har fått lära mig en hel del om hur Örebro, var det ligger och... Jag har aldrig varit i Örebro så att jag vet inte. Men jag kommer förmodligen åka till Metallsvenskan idag. Ja, det du bör ni göra båda två. Ja, det får vi göra, helt enkelt. Men vi tackar jättemycket för att du kom hit. Tack snälla, tack för att du kom. Tack och bock. Du var nu lyssna på Rock Dudes 12 som den här gången gästades av mångsysslaren Kimmo Kirvesmäki. Musiktopplistan du hörde i slutet av programmet hittar du under vår Spotify-profil och på hemsidan rockdudes.se. Du glömmer inte bort att följa oss på sociala medier, Facebook, Instagram, YouTube och Twitter. Sök på Rockdudespodden. Skriv gärna en kommentar om vad du tyckte om just det här programmet eller några av våra tidigare program. Och tipsa oss gärna om vilka gäster just du vill att vi ska intervjua i nästa program. Vi vill tacka våra sponsorer Sabaton Open Air och J-Leaf IT och Media. All info om Sabaton Open Air finner du på rockstafalum.se. Vignettmusiken är inspelad av Jonas Hermansson, Peter Månsson och frontkvinnan i Crucified Barbara, Mia Coolheart. Producent för Rock Dudes är Elina Löv. Programmet spelas in av Jonas Löv och redigeras av Endigo. Vi vill tacka just er för att ni lyssnat på Rock Dudes 12 med mig, Jonas Löv och sidekicken Ömer Akai. Rock Dudes 13 kommer publiceras den 12 juni och kommer gästas av inte mindre än Biffen Jansson. Ha det fint tills dess. Rock on!